Vi har fått besøk av en god granne fra Herjedalen, som har med seg gitaren sin, og som her erklærer at jeg er Øst-Trønder. Så da får vi truen. Her en Peder Persson. Vi skal spille, vi fikk order om å spille en låt på beställning. Det var skönt, så slapp vi välja. Så vi hadde jo bare det noe verdige på i for det, men det let bättre å si sånn. Slapp bli osann. Det er en låt som, altså Øst-Trøndelag, det har jo funnits i flere hundre år. Men det har jo veldig, det finns ju ingen grenser enn å legge den, utan det er folket som bestemmer hvor Øst-Trøndelag går. Og det har vært litt mer konkretiserende, jeg skrev en låt som heter just Øst-Trønder. Og den beskriver hur vi växte upp på den sida gränsen med norska influensa. Morsan var norsk och farsan var snål, og, så då for vi över gränsen och handla mjöl och socker och isolering och greja. Och då var det ju regler på hur mycket mjöl man fick ta med till Sverige. Så då for de på byn och låna unga, så de tog med ett gäng unga, så fick de ta med mer mjöl hem. Så då kallar de för mjölunga faktiskt, det är sant. Och då fick man, det var ju dubbelt tyckte man, men då fick man choklad och kurv och lika brun socker som jag tyckte om, men man skulle äta ändå då. Vinebröd och greja. Så i Fjällnäs var socker i slut och i Fönnestål låg man och kräktes bak i baksätet, allihop. Men i alla fall, jag höll på bara 3 minuter och man var ju redan gått över 10, så det spelar ingen roll. Det får ju nynna med om du känner för det. Men inte noga så håller det. La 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 la. Det var någon som inte var med någon riktigt, men börja från början. La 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 la. La. Nå mye veler rundt i kring oss her i dalen. Men etter Brømsebro så har vi hørt det som hos stat. Det er nå dags å byte konsulat. For snart så har de tid ifrån oss både skog og tørr. Strømmer når de dem tok på skyen og vært i kørr. Men fer vi inn i Norge der vi alle har noe slekt, så lett vi enda byte dialekt. Kom igjen! For vi er Øst-Trønder, vi er utlander. Vi sier vi elsker dette landet. Lyssna på gefinn og mømmel. Vi går på tur når vi blir gammel. Øst-Trønder skriver selv i passe. Kong Harald heng på utedasse. Og EU fer og ma i frelel. Tullen kan nå flytte linsella. När vi fick härde på med Knoll och Tott och Donald Duck. Och var med vaken allt för sent på natta fick med löv. Och räkte vömmel så och tart med söv. En särskild dag på året var med alltid på partaj. Med väste äldre vuff, men det var en kväll i maj. På festen fick med skålen med ett glas som han ger brus. Och sätte sig i kofte fullt och lus. För vi är Öst-Trønder nu och inte annet. Vi elsker dette landet. Lyssna på gefinn og vømmel. Vi går på tur når vi blir gammel. Øst-Trønder skriver selv i passe. Kong Harald heng på utedasse. Og EU fer om ha i frelel. Og tullen enn om det til linsella. Tveka mig ibland, og vår fiske kan være helt okej.
Mennes Kristum bys på skir og vil bebyde land. Og vi vil heller stå og fylke seg. Nei, mamma. No. Jeg har ikke sett så bred publik. Jeg har holdt på i 25 år, men jeg har aldri sett så bred. Ikke så lang, ja. Hei! Og hei! Og nå skal vi se om jeg kan si et rimord på seg. Da vi vil heller stå og pilke seg! Hei! Nå må vi da ha en solo da! Jaha. Enkelt å få applåder. Nå skal vi se, hvor mange er det som er hundslig i denne låten? Rekk opp en hand. Ah, jeg så det. Og, hvor mange er det som vil høre en ny vers på denne låten? Det var flere, ja. Hvor mange er det som tror at Sverige tar lagguld i lag-VM i bakhoppning? Det var to, ja. Ja. Det er ganske ensam, kan jeg si. Nei, men skit i papperslappen. Nå er jeg full tro. Dagen til ära så skrev jeg en liten vers bare. Precis som förr i tiden när nöden blev för stor, så fär med vid gränsen som bönder for man for. Och köpa chokolade och spisch i korva öl, och bilen fullt av mjöl, unga mjöl. Ibland så fär man längre in till Rörosberges stad, och kutar runt på marknaden där knallan står på rad. Och handlar rake fiska och dem som ligger på lut, med by i stånd så går förstånd ut. Östrender mö och vitna henne, mö säng, vi älskar detta land. Lyssna på åker, finn och vömmel, mö går på tur när mö så säng mö. Rune Vestlund. Oh, yeah.